Idag ska jag vara praktikant på ett lekland. Har ingen aning vad jag ska göra på leklandet. Det kan vara plocka bajs och toaletter. Laga mat. Ska jag träffa massa barn? Yeah. Vad är åldern på det här leklandet? För är det typ så här 8, det är ingen bra ålder. Det här kommer gå jättebra. Jag är ju snälla Bianca. Är det någon som har tappat bort sin mamma? Du bara, mamma! Då är jag så här, men gubben, kom ska vi leta efter din mamma. Och så pratar man om någonting annat. Men, är det en sån här riktig snorunge som bara, jag vill ha min mamma. Då är jag bara så här, men gå till din mamma då. Oj, oj, nej men gud, nej det här vågar inte jag. Nej men gud, det här är ju livsfarligt. Barn gör det här så gör jag. Alltså jag ser ju alla de här kidsen som hänger på den här gungan. Och de gör volter där ifrån och de åker fram och tillbaka och liksom som Tarzan. Du bara flög där, okej. Okay, okay. Bianca, oh. Kom igen. Vad gör man då? Man bara håller hårt. Jag vågar inte på det. Kom igen. Vad hände där? Har du körkort? Nej. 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 Ska jag lära dig hur man kör idag? Okej, okej. Jag tar den här. Och för starten så byter du på mycket. Jag tycker det är bland det roligaste som finns att vara i en sån här miniatyrstad. Åka bil. Är inte lamporna på? Oh, shit. Det är så coolt. Det är inte till för barn. Det är till för vuxna. Stopp, skönt. Du måste bara stanna. Så där Bianca, hoppade yes. Mig. Mycket bra kört. Tack! Snyggt. Bam! Fick du en barnstol? Mm, kanske det. Den där ungen, han var kaxig. Hey you! Jo, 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 jo! Herregud, har ingen jävla hybris här. Då kör vi. Jag kan inte liksom vara så här barnslig och ha hänsyn till barn. Jag är ju ett barn själv. Jag vann. Yeah! Var det gott? Ja! Oh my god, ni har popcorn. Alltså grymt barnkalas. Tårta till lunch. Popcorn till liksom sidorätt. Åh, det är det bästa jag vet. Mm. Åh, åh, oh, popcorn, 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 popcorn. Det är det vackraste vi har. Sorry, men nu tog det slut. Smör popcorn. Den är ju på tårtan och så sjunger vi. Alltså, jag och Malin Leva-låten, det kan ju vara den tråkigaste visan i världen. Jag må leva. Ingen får sjunga den låten sådär på mina födelsedagar. Sen uppskattar jag verkligen att jag sjöng snabbt. De fattade ju grejen. Klart, vi får översöka. Kul att du... Grattis! Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Jag klart de gjorde. Ja, det är klart att ni gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.